Det låter som musik heter det andra programmet i Utbildningsradions serie Med andra ord. Den här gången handlar det om uttal. Svenska språk mycket lätt, men uttal också melodin mycket svårt. Vad tror du är svårast för en invandrare att lära sig i svenska språket? Jag tror att sje-ljud är svårt att lära sig. Jag tror att det är svårt att uttala, man har inte det på så många ställen annars. Jag tycker att det var grammatik då. Grammatik. Ganska komplicerat, det tycker jag. Jag har varit tillsammans med en kille väldigt länge som pratar engelska och han har väldigt svårt för att uttala O och U och skilja på det. Så det tror jag är svårt. Vokaler, det är jättesvårt för mig och det finns så många oregelbundna verb. Vad var det för språk du talade? Det var svenska, sa jag. Det låter som musik, sa han. Jag har lärt mig svenska som vuxen. Det gjorde jag nere i Sydtyskland. Och då lyssnade jag på Sveriges Radio på kvällarna. Och då var det väderrapporten som jag hörde. Och då var det lätt att känna igen orden. Jag lärde mig svensk talrytm och melodi. Och på det sättet tror jag att det var väldigt lätt att komma in och lära sig svenskt uttal. Det är sant att det är svårt att lära sig vokaler och konsonanter i svenskan. Men det är inte hela sanningen. Ännu viktigare tror jag är det att lära sig prosodi, det vill säga talets rytm och melodi. Och med prosodi menar vi då i första hand betoning och längd, alltså växlingar mellan långa och korta stavelser. Och det är viktigt för förståeligheten, så att man ska förstå bruten svenska på ett enkelt och lätt sätt. Och man kan säga att betoningen är nyckeln till svenskt uttal. Hej! Jag tänker skicka en paket till Grekland. Ja. Hur mycket väger paketet? Det är 3 kilo. 3 kilo. Och jag tänker skicka med flyg. Med flyg? Får fylla i en tulldeklaration då. Hur så man kan skriva? Se, en sån här är det då. Var ska jag skriva? Du skriver ditt namn och adress där då. Hur många dagar kommer från fram till Grekland? Ska se. 7 dagar tar det till Grekland. Tack så mycket. Många talar svenska väldigt bra och flytande. Men ändå kan det vara svårt ibland att förstå. Det är ofta så att man tycker att invandrare är aggressiva, att det låter konstigt. Men det beror på, i första hand tror jag, på en felaktig prosodi. Nämligen på det sättet att invandraren övertar sin egen melodi från modersmålet och applicerar den helt enkelt på svenska. Och då är det ofta så att man i invandrarspråken framhäver till exempel frågeordet när man frågar. Alltså man frågar så här, när kommer du? Och samtidigt som man då talar väldigt snabbt och det låter högre med större röststyrka. Och då får man ju intrycket av att det låter aggressivt eller att det är en förebråelse. Därför att det är så man gör i svenska när man vill uttrycka det. Men invandraren menar ju inte så. Han menar helt neutralt och snällt och frågar. Men vi tolkar då enligt det svenska mönstret och då är det fel. Det är cirka som en gåva. Gåva? Ja. Ska du kryssa i gåva? Så här ska man markera. Ja. Varsågod. Tack. Tusen tack. Varsågod. Det var kanske trevligt. Ja, detsamma. Vi kan ta en fråga från scenen på posten. Och nu kan vi med datorns hjälp gå in
och korrigerar talrytmen och melodin och kollar hur det låter om han hade uttalat det med svensk talrytm och melodi. Vad ska jag skriva? Vad ska jag skriva? I mitten på bilden ser vi vokalerna och konsonanterna i den här frågan. De ska vi bortse ifrån. Här uppe har vi talvågen och vi kan se orden var, skaja och skriva mot slutet. Här nere har vi melodin i frågan. Vi ser att melodin stiger väldigt brant i början, är hög och faller mot slutet. Det är en sån melodi som man inte använder i svenska frågor. Och nu ska vi lyssna på den korrigerade versionen. Den låter så här. Vad ska jag skriva? Vad ska jag skriva? Här kan vi se att den rätta melodin ser ut så här. Den är låg i början och sen ser vi de här två topparna i verbet skriva. Det är alltså verbet som framhävs med hjälp av melodin. Sen har jag försökt att oskodliggöra svenskt uttal med hjälp av en pedagogisk figur. Det så kallade uttalsträdet. Det ser vi här. Om vi tittar noga så ser vi att det som är stammen, det är talrytmen. Nämligen betoningar och längder. Och sen ser vi då grenar och kvistar och löv och frukter. Och där har vi vokalerna och konsonanterna. Så man kan ha det här trädet som en minnesbild när man undervisar. Och det gäller då att prioritera talrytmen, nämligen betoning och längder. Vad tror du är svårast att lära sig i svenska språket? Ja, jag tror nog att satsmelodin, tonvalet tror jag är svårt. Det är att man... Ja, satsmelodin tror jag kan vara svårt. Varför tror du det? Jo, jag har ju haft en del elever med invandrarbakgrund och... Min särskilt för 4-5 år sedan tror jag var, så hade jag en kvinna från nordafrikanskt land. Vi hade väldigt bra kontakt på rasterna, så här, vi pratade och vi pratade om våra barn och vi pratade om väder, vi pratade om kläder och allt så. Och sen på lektionerna när jag pratade eller vi hade undervisning, så var hon så aggressiv. Hon kunde vara så argsint, hon kunde ställa frågor på ett sånt argsint sätt. Och jag kände att hon ifrågasatte vad jag sa. Jag förstod aldrig varför. Och jag tänkte, varför är det så här? Varför är hon så trevlig på raster? Och varför går det så bra på raster? Och varför är hon så argsint på lektionerna? Det är väldigt olika för invandrare att lära sig svenskt uttal. Det beror väl framförallt på vilket utgångsspråk man har. I Sverige har vi idag cirka 140 invandrarspråk. Och det är klart att man då kan höra väldigt många uttalsproblem. Vi har gjort en inventering av problemen och försökt att mäta svårighetsgraden. Vi har tittat på 25 invandrarspråk. Språk som är väldigt likt svenskan, som till exempel holländska och tyska. Men också språk som har en helt annan ljudstruktur, som till exempel japanska, kinesiska och thailändska. Och sen har jag försökt att räkna ut svårighetsgraden. Och det kan vi se i den här figuren. Vi ser att de som ligger bäst till, som har det lättast, det är holländare och tyskar. De som har det svåraste är asiater, kineser, japaner, thailändare. Vi ser också att spansktalande och grekisktalande har det också ganska svårt. Det verkar kanske lite förvånande, men om vi verkligen lyssnar noga på spansktalande så hör vi att det oftast är väldigt svårt att förstå dem eftersom de talar så fort. Så det är alltså förståeligheten som inte klaras av så bra. Och det finns ju många invandrare som klarar av att lära sig svenskt uttal väldigt bra. Ja, så... Vad är de här då? Det är barnet. Så gick tiden då. Och han berättar, titta, han sitter och berättar för sina kompisar, för sina klasskompisar, vad han ser. Elefanter och allting i färg och... De ser ju inte det. Jag kom till Sverige för 8 år sedan. November 85. De tyckte jättemycket om den här berättelsen.
Jag lär mig svenska genom att titta väldigt mycket på TV och läsa tidningar. Jag läser väldigt mycket på lätt svenska i början. Det hjälpte mig väldigt mycket. Det var både roligt och lärorikt också. För att jag kunde inte hitta denna ord svenska när jag kom hit. Så att det gällde att verkligen komma igång så fort som möjligt. Eftersom jag hade ett stort mål och jag ville så gärna komma ut och kunna plugga vidare, kunna bli lärare. Och det kändes ju lite hopplöst i början, men eftersom jag hade målet i sikte och jag ville så gärna kämpa för det, så jag började rätt tidigt, om man säger så. Jag har skrivit upp två punkter som jag tycker är viktigast. Den första är då att eleven ska lära sig genom att lyssna. Eleverna ska lära sig att höra skillnader mellan ljud, till exempel mellan e och ö och i och y och u och så vidare. Först sen försöker man att få eleverna att producera, att säga ljuden också. Och för det andra så tycker jag att det är väldigt viktigt att satsa på rytm och melodi. Men hänger inte rytmen och melodin ihop? Jo visst, de hänger ihop, men vi kan urskilja rytmiska egenskaper. Och de är, som vi har gått igenom, betoningsmönster i ord. Alltså skillnaden mellan formel, formell eller japan, japan. Och segmentlängden. Så skillnaden mellan lång och kort vokal, till exempel väg, vägg eller räta, rätta. Det är de rytmiska egenskaperna. Melodin då? Ja, melodin, det består ju av olika tonala egenskaper. Nämligen accenterna. Alltså att man säger potatis och inte potatis. Eller potatis. Utan att accenten ligger i det här fallet på andra stavelsen. Om man har lärt sig ett dåligt svenskt uttal så finns det säkert många knep för att komma till rätta med det. Den här nya apparaten som vi använder för att visa talets rytm och melodi, den används då för elever som har väldigt svårt att höra hur melodin förändras och hur rytmen går. Till exempel i frasen i paketet. I paketet. Här ser man att det är den tredje stavelsen där melodin förändras och där sitter accenten. Det är alltså lärarkurvan. Här nere får vi då upp elevkurvan och jag kan härma en viss brytning. Till exempel så här. I paketet. Och här ser man då att det är den andra stavelsen som har melodiförändringen. Så den här melodin visar att den är helt fel. Och det hör vi också. Och då kan man träna med eleven. Och han kan försöka flera gånger. I paketet. Och då ser man att det fortfarande är fel. I paketet. Och utan att man använder massa termer så försöker man då att få eleven att helt enkelt få fram en kurva som är lik lärarkurvan. Och det brukar faktiskt fungera ganska bra. Det blir en sån här aha-upplevelse. Och så kombinerar man då ljudintrycket med synen, alltså med kurvan. Och jag tror alltså att det är en ganska säker metod, fast den behöver inte användas för alla, utan bara de som behöver speciell hjälp. Kan jag få en te? Har du en konservburk? Kan jag få en kvinna? Jag vill äta prinskott. Jag vill ha ett kratthus. Sabria, nu ska du bara lyssna. Va? Om allting låter bra, då fortsätter du. Om någonting inte låter så bra, då går du tillbaka. Tryck på röd och läs igen. Men lyssna nu. Du både lyssnar och läser på samma gång. Då hör du inte om du säger rätt eller fel. Okej, tryck på play igen. Ja, det är riktigt. Påssjuka. Utöver
den reguljära undervisningen, så har jag också kurser i svenskt uttal med inriktning på prosodi, alltså inriktning på de melodiska aspekterna. Det är, som jag ser, en väldigt ointellektuell sysselsättning. Det är snarare lustbetonad. Vi har 12 eller 15 sammankomster, cirka en dubbeltimme vid varje tillfälle. Och de kommer alltid till mig efter eller före sin vanliga undervisning. Och då brukar jag poängtera att närvaron är oerhört viktig första gången. För vid första sammankomsten så är det faktiskt det enda tillfället när jag försöker klara av den lilla teoretiska del som finns inbakad i kursen. Jag förklarar alltså de ord som vi måste vara överens om i klassrummet. Så att ord som betoning, intonation, tonaccent och slutintonation är fullständigt klart för dem. Janina? Tomat. Vad heter grönsaken? Va? Vad heter grönsaken? Tomatsoppa. Ja, grönsaken, det första. Tomat. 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 Tita, va? Betoning på den andra stavelsen. Och intonation. Tomat. Och nästa ord? Soppa. Soppa. Och jag använder också markeringar, helt traditionella markeringar i och för sig, men som också eleverna måste kunna läsa som partitur nästan. Nu sätter vi ihop de här till ett nytt substantiv. Vad händer? Tomat, soppa. Ner på första, tonaccent. Upp på slut. Det blir alltså precis motsatsen, va? Precis motsatsen till hur orden betonas separat. Tomatsoppa. Alla? Tomatsoppa. Nästa, Peggy. Det är egentligen tre ord, va, som nästa är sammansatt av. Första? Fotboll. Ja, som är sammansatt av fot och boll, va. Och sista ordet är? Match. Fot, en stavelse, intonation. Boll, en stavelse, intonation. Och match, samma sak. Nu sätter vi ihop det första och det andra. Alla tillsammans. Fotbollsmatch. En gång till. Fotbollsmatch. Längre O i fot. Fotbollsmatch. Men får elever inte sån här undervisning på sin vanliga svensk undervisning? Det är klart att uttal ingår och ska ingå. Men jag är rädd att det trots allt blir så att man prioriterar grammatik, ordkunskap, skrivning, det sker alltså lite grann på uttalets bekostnad. Och det, jag tycker att det är tråkigt minst sagt, eftersom uttal på svenska, det är alltså inte kosmetika. Det är inte samma sak som när jag skulle lära mig tala engelska och vinnlägga mig om ett perfekt brittiskt uttal eller någonting annat. Utan uttalsfel på svenska, det leder alltså till missförstånd. Fel placerad betoning ger en ny betydelse. Ett ljud som ska uttalas långt, uttalas kort, blir ett helt annat ord. Alltså dåligt uttal på svenska leder till missförstånd. Och det ser man ju överallt på stan hur invandrare alltså missförstås på grund av just bristande uttal. Måber plus paj. Ja. Blåbärspaj. En gång till. Blåbärspaj. Ja, visst. Första och sista betonade. Blåbärspaj. Det är svårt. Svårt. Det är inte svårt. Nu känner vi ju reglerna. Det är samma regel för varenda svenskt ord vi parar ihop med ett annat. Första ordet är? Tunnel. Tunnel. Bana. Bana. Station. Station. Tunnel. Bana. Station. Nu sätter vi ihop ett och två. Tunnelbana. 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 Och nu sätter vi ihop det med station. Vad ska vi göra? Bort med den. Behåll den och den. Ner på första, upp på slut. Och då får vi tunnelbanestation. En gång till. Tunnelbanestation. Ja, här är konsonantljudet långt, va? Tunnelbanestation. Tunnelbanestation. Alla? Tunnelbanestation. Och till? Tunnelbanestation. Ja.
Vad tror ni är svårast för en invandrare att lära i svenska språket? Det är väl ganska svårt att uttala en del ord. Svenska. Då blandar de ihop de här sakerna. Den och det och alla såna här grejer. Sen är ju svenska ganska svår också, har ju många sagt. Armin. Danny. Armin. Sergej. Dennis. Senka. Elma. Smajo. Alan. Sandro. Sane. Mirza. Anel. TPR är en metod eller ett arbetssätt för språkundervisning. Så att man på ett enkelt sätt kan ta till sig ett ganska stort ordförråd på kort tid. Och tankarna bakom TPR är i första hand att man utnyttjar hörförståelsen. Så det bygger väldigt mycket på att man låter eleverna höra mycket språk och i samband med det utföra handlingar som de får lyssna på. De får uppmaningar, de ska göra olika saker. Och det här förstärker då inlärningen så att det går väldigt fort. Peka på dina byxor. Peka på dina byxor. Hämta ett par byxor i väskan, Sergej. Ge byxorna till Sandro. Sandro, ta byxorna och lägg dem i väskan. Hoppa till väskan också. Hoppa till väskan. Ta fram en blus. Normalt så brukar jag börja med att vi repeterar de ord, de uttryck, de meningar, uppmaningar som vi har haft tidigare. Ta fram en blus. Kasta blusen till Denny. När vi då har värmt upp med den här repetitionen, då introducerar jag några nya ord. Det kan vara 3, 4 eller 5. Och har jag möjligheter så använder jag en elev som är lite duktigare än de andra för att visa det här för dem. Elma, kom fram. Hämta jackan och sätt på dig den. En stor tung jacka. Vad tog ni åt honom? Elma. Sergej, lyssna. Dra upp dragkedjan. Sätt på dig kapuschongen. Kapuschongen, ja. Sätt på dig kapuschongen. Dra ner dragkedjan. Ta av dig jackan. Men sen går vi in på själva övningen då varje elev ska få möjlighet att träna just det här. Denny, hoppa på ett ben till jackan och ge den till Sergej. Sergej, kom och ställ dig här. Sätt på dig jackan och dra upp dragkedjan. Det är bara en kanal som de jobbar med hela tiden. Att de får lyssna in på det svenska språket. Så småningom då är det viktigt att vi också talar i TPR-lektioner. Och att uppmaningar handlar om att hälsa på någon. Presentera sig för någon. Eller säga någonting. Men i början då så slipper man det här. Och kan koncentrera sig på förståelsen och hörförståelsen. Är den här metoden svår att hantera för en lärare? Nej, den är lätt att lära sig. Det som är... Så man måste vara noga i att planera hemma, att skriva upp uppmaningarna. Så den är lite tidskrävande så. Det går som sagt inte att bara improvisera när man är i klassrummet med barnen. Men metoden är mycket enkel att lära sig. Hur upplever barnen det här sättet att lära? Vet du det?
Ja, de tycker att det är roligt. Det är bara att man får känna efter när barnen har tappat intresset. Det går inte att köra ett helt lektionspass. Ibland kanske det går 10 minuter, ibland kanske 20 minuter. Det får man känna efter. Men barnen har ofta väldigt roligt. Tack, du kan gå och sätta dig. Denny, kom. Knäpp upp knapparna och knyt skjortan runt midjan. TPR är en effektiv metod. Den sätter lyssnandet i centrum. Och eleven får gott om tid att sätta sig in i språket. Nu är det så att talrytm och talmelodi finns naturligtvis i varje språk. Men det låter ju olika. Svenskan är lite speciell eftersom vi har en så pass komplicerad melodi. Men det är viktigt att lära sig en bra prosodi för att det ska låta svenskt. Mitt nya språk räcker inte till för allt som jag vill säga. Jag äger inte ord för alla känslor som jag har. Jag ber dig, tro inte att jag saknar känslor. Jag äger inte ord för all kunskap som jag har. Jag ber dig, tro inte att jag saknar kunskap. Jag äger inte ord för alla tankar som jag har. Jag ber dig, tro inte att jag saknar djupa tankar. Kan du se mig med mina känslor, mina tankar, mina kunskaper, trots att mina ord inte räcker till? Jag ber dig, se vem jag är. Kom ihåg, tungan är totalt död. Allting är passivt där nere. Rum, låt tungan bara vila. Rum. Alltså, tin, ska vi göra. Jag vill ha ärtsoppa. Jag vill ha ärtsoppa. Har du någon strykbräda? Har någon strykbräda? Du är så nyfiken. Du är så nyfiken. Jag har ett skjutvapen. Jag har ett skjutvapen. Går över till